Jag heter Eva. Jag är 16 år gammal. Jag bor med min mamma och min styvpappa. Min riktiga pappa dog när jag var 7 år. Han var snäll och lugn. Han älskade böcker. Varje kväll satt han bredvid min säng och läste berättelser för mig. Hans röst fick mig att känna mig trygg, men nu är han borta. Efter att han dog förändrades min mamma. Hon blev tyst. Hon grät ofta. Efter ett tag träffade hon en annan man. Han hette Henry. I början verkade Henry normal. Han pratade inte så mycket. Han satt vid bordet och drack kaffe. Ibland log han mot min mamma. Hon verkade lycklig med honom, så jag försökte vara artig. Men efter att han flyttade in i vårt hus förändrades allt. Han skrek för små saker. Han smällde igen dörrar. Han slog sönder koppar och tallrikar när han var arg. Huset kändes inte längre lugnt och ibland tittade han på mig på ett sätt som fick det att kännas kallt i magen. En kväll satt jag i mitt rum och läste en bok. Min lilla lampa var tänd. Huset var tyst. Då öppnade Henry min dörr. Han kom in och stängde dörren bakom sig. Mina händer började skaka. Jag reste mig snabbt och sprang förbi honom. Jag sprang till min mamma i köket. Mamma, snälla hjälp mig, grät jag. Henry skrämmer mig. Jag känner mig inte trygg med honom. Men min mamma höll inte om mig. Hon frågade inte vad som hade hänt. Hon tittade på mig med arga ögon. Sluta hitta på saker, Eva, sa hon. Henry är en del av den här familjen nu. Du måste respektera honom. Mitt hjärta gick sönder i det ögonblicket. Min mamma trodde inte på mig. Hon valde honom. Nästa dag gick jag till skolan, men jag kunde inte koncentrera mig. Jag satt tyst på lektionen. Jag skrattade inte med någon. Jag åt nästan ingenting till lunch. Min lärare, fröken Laura, lade märke till mig. Eva, frågade hon försiktigt. Är allt okej? Jag tittade ner på mitt skrivbord. Ja, viskade jag. Men allt var inte okej. Den natten låg jag i sängen och grät i min kudde. Jag kände mig tom. Jag kände mig oönskad. Det kändes som om ingen stod på min sida. Inte ens min egen mamma. Nästa morgon hände något oväntat. En kvinna kom till vårt hus. Hon hade på sig en mörk jacka och höll en mapp i handen. Hon sa att hon kom från socialtjänsten. Hon tittade vänligt på mig. Eva, sa hon, du behöver bo på en trygg plats ett tag. Du följer med mig. Jag förstod inte. Jag tittade på min mamma. Hon sa ingenting. Hon tittade bara bort. Packa en liten väska, sa kvinnan. Så jag gick till mitt rum och packade det jag kunde. Jag tog min nallebjörn, min anteckningsbok och ett gammalt foto av min pappa.
Och sedan gick jag ut ur huset. Min mamma kramade mig inte. Hon sa inte hej då. Jag stod bredvid kvinnan och frågade, vart ska vi? Hon gav mig ett litet vänligt leende. Till en trygg plats, sa hon. Och det var så jag lämnade mitt hem. Jag förlorade platsen där jag hade bott i flera år. Men kanske, bara kanske, skulle jag hitta trygghet någon annanstans. När vi kom fram stannade kvinnan framför en hög grå byggnad. Utanför fanns en stor metallgrind. Byggnaden såg allvarlig och tyst ut. Det är här du ska bo, sa hon. Jag stirrade på den. Den såg inte ut som ett hem. Den såg kall ut. Den såg ensam ut. Vi gick in. Korridoren var lång och ren. Jag såg många dörrar. Det luktade tvål, gamla böcker och mat från någonstans långt borta. Några flickor tittade på mig när jag gick förbi. Ingen av dem log. Några såg yngre ut än jag. Några såg äldre ut. Men alla hade samma trötta ögon. Ögon som hade sett för mycket. Kvinnan sa, det här är ett skyddat boende. Du kommer att vara trygg här. Det finns människor här som kommer att hjälpa dig. Sedan tog hon mig till ett litet rum. Där fanns 2 sängar, ett litet skrivbord och ett litet fönster. Nära fönstret satt en flicka på en av sängarna. Det här är din rumskamrat, sa kvinnan. Hon heter Lili. Flickan tittade upp. Hon hade långt svart hår och lugna ögon. Hej, sa jag försiktigt. Hon nickade. Hej. Sedan lämnade kvinnan oss ensamma. Dörren stängdes. Jag satte mig på den tomma sängen och kramade min nallebjörn hårt. Allt kändes konstigt. Jag var rädd. Jag ville gråta, men jag försökte låta bli. Efter några minuter började Lili prata. Är det din första dag här? Ja, sa jag. Min också, sa hon. Eller det är min 3:e dag. Jag tittade på henne. Saknar du ditt hem? Hon stirrade på väggen en stund. Nej, sa hon tyst. Mitt hem var inte tryggt. Jag tittade ner på mina händer. Mitt var inte heller tryggt, viskade jag. Efter det var vi tysta. Men tystnaden kändes inte tom. Det kändes som om vi förstod varandra utan att behöva säga så mycket. Den natten kunde jag inte sova. Sängen kändes främmande. Rummet var mörkt. Jag saknade min pappa. Jag saknade mitt gamla liv. Och även om min mamma hade sårat mig saknade jag henne också. Tårarna rann ner för mitt ansikte, men jag grät tyst. Sedan kände jag något varmt över mig. Lili hade lagt en extra filt över mina ben. Du såg ut att frysa, sa hon. Jag torkade mina ögon och tittade på henne. Tack. Hon nickade lite. Jag frös också min första natt. Jag kände inte Lili än.
Men i det lilla ögonblicket kändes det som om hon förstod min smärta. Inte en vän än, inte en syster än, men kanske början på båda. Jag höll filten tätt omkring mig och tittade ut genom det mörka fönstret. Den här platsen var inte mitt hem, inte än. Men för första gången på länge hade någon varit snäll mot mig. Och kanske kunde jag börja läka här, i den här tysta grå byggnaden. Dagarna gick på boendet. I början kändes varje dag konstig. Jag vaknade i ett rum som inte var mitt. Jag åt frukost med flickor som jag inte kände. Jag gick genom korridorer som fortfarande kändes kalla och främmande. Men lite i taget började jag lära mig deras namn. Det fanns Sara. Hon var snäll och försökte alltid le. Men hon pratade aldrig om sin familj. När någon ställde för många frågor försvann hennes leende. Det fanns Maja. Hon var tyst men väldigt stark. Hon hjälpte mig med mina läxor. Hon pratade inte mycket, men när hon sa något var det alltid klokt. Och så fanns Lilly. Lilly blev den person som satt bredvid mig när jag inte kunde prata. Vissa dagar mådde jag bättre. Vissa dagar var jag väldigt ledsen. Jag mindes Henris arga röst. Jag mindes hur min mamma tittade på mig när jag bad om hjälp. Jag mindes hur hon vände sig bort när jag behövde henne som mest. En eftermiddag satt jag med Lilly i den lilla trädgården bakom boendet. Solen var varm, blommorna var färgglada, men mitt hjärta kändes tungt. Jag känner mig ensam inuti, sa jag. Lilly tittade på mig. Jag också, viskade hon. Vi satt tysta en stund. Sedan frågade jag, varför lämnade de oss? Lilly svarade inte. Hon tog bara min hand och höll den. Den lilla beröringen hjälpte mig att andas igen. I det ögonblicket förstod jag något. Jag var inte helt ensam. Flickorna på boendet var inte min riktiga familj, men de förstod smärta. Vi delade tysta stunder. Vi delade tårar. Ibland delade vi till och med små leenden. Jag saknade fortfarande mitt gamla hem. Jag saknade fortfarande min pappa. Jag saknade fortfarande den mamma jag önskade att jag hade, men jag ville bli stark igen. En kväll öppnade jag min anteckningsbok och skrev en mening. Jag ska vara modig. Sedan skrev jag en till. Jag ska hitta hoppet igen. Några dagar senare hände något. Och det var morgon och jag satt i det gemensamma rummet med Lilly och Sara. Då kom en av de anställda till dörren. Eva, sa hon, någon är här för att träffa dig. Jag tittade snabbt upp. Vem? Hon log vänligt. Din lärare, fröken Laura. Mina ögon fylldes med tårar. Jag sprang till rummet vid entrén. Fröken Laura stod där med ett varmt leende. Hon såg likadan ut som förut.
Hennes kappa var blå och hon doftade av böcker och blommor. Eva, sa hon mjukt. Jag sprang fram till henne och kramade henne. Jag har saknat dig, sa hon. Jag har saknat dig också, viskade jag. Hon tittade noga på mitt ansikte. Är du trygg här? Och jag nickade. Det är inte hemma, sa jag, men det är tryggt. Fröken Laura log. Det är viktigt, sa hon, och du är väldigt modig. Innan hon gick gav hon mig en anteckningsbok med ett rött omslag. Den här är till dig, sa hon. Skriv det som finns i ditt hjärta. Den kvällen satt jag på min säng och öppnade den röda anteckningsboken. Jag tog upp min penna och började skriva. Kära pappa, jag saknar dig så mycket. Jag önskar att du var här. Jag önskar att jag kunde höra din röst igen. Mamma trodde inte på mig. Hon valde Henri. Jag var rädd. Jag kände mig ensam. Men nu är jag på en trygg plats. Det finns en flicka här som heter Lily. Hon är tyst, men hon är snäll. Hon förstår mig utan att jag behöver säga så mycket. Vissa dagar känner jag mig trasig. Vissa dagar känner jag mig stark. Jag minns vad du brukade säga till mig. Du sa, Eva var aldrig rädd för att säga sanningen. Jag berättade sanningen. Alla trodde inte på mig. Men jag är fortfarande här. Jag står fortfarande upp. Pappa, jag vill göra dig stolt. Jag ska vara modig. Jag ska vara snäll. Jag kommer att bli okej. Med kärlek, din lilla flicka Eva. När jag hade skrivit klart stängde jag anteckningsboken och höll den nära mitt bröst. Den natten somnade jag med ett litet leende. För första gången på länge grät jag inte. Några veckor senare blev vädret kallt igen. Himlen var grå. Vinden slog mot fönstren. Vi satt alla i vardagsrummet på boendet. Då ringde det på dörren. En av de anställda kom in och tittade på mig. Eva, sa hon, någon är här för att träffa dig. Mitt hjärta började slå snabbt. Vem är det? Frågade jag. Hon tvekade en stund. Din mamma. Hela min kropp blev stilla. Mina händer blev kalla. Varför var hon här nu? Jag visste inte om jag ville träffa henne. En del av mig ville springa därifrån. En annan del av mig ville veta vad hon skulle säga. Sakta gick jag till rummet vid entrén. Min mamma stod där. Hon hade på sig en lång brun kappa. Hennes hår såg likadant ut som förut, men hennes ansikte såg trött ut. Hennes ögon var röda, som om hon hade gråtit. Eva, sa hon. Jag svarade inte. Hon tog ett litet steg närmare. Förlåt, viskade hon. Jag tittade ner på golvet. Du trodde inte på mig, sa jag. Jag vet, sa hon. Hennes röst brast.
Jag var rädd. Jag ville inte förlora honom, men på grund av det förlorade jag dig. Mina ögon fylldes med tårar. Du lät honom skrämma mig, sa jag. Hon slöt ögonen. Jag hade fel. Hon sträckte ut sin hand. Kan du förlåta mig? Jag ville skrika. Jag ville gråta. Jag ville krama henne. Jag ville springa därifrån. Alla de känslorna fanns inom mig samtidigt. Men jag sa bara, jag vet inte. Inte idag. Min mamma nickade långsamt. Det är okej, sa hon. Jag ville bara att du skulle veta att jag älskar dig. Jag har alltid älskat dig. Jag var bara för blind för att skydda dig. Sedan gick hon. Jag stod kvar där länge. Jag grät inte, jag log inte. Men något inom mig förändrades. Det var inte förlåtelse än. Det var inte tillit än. Det var bara ett litet utrymme. Ett litet utrymme där läkningen kunde börja. Sedan kom våren. Träden blev gröna. Blommorna slog ut i trädgården. Luften blev varmare. Varje morgon gick jag ut och stod i solljuset. Jag bodde fortfarande på boendet. Men jag var inte samma flicka längre. Jag var starkare nu. Jag lärde mig att prata. Jag lärde mig att gråta utan att skämmas. Jag lärde mig att känna utan rädsla. En eftermiddag satte sig Lilly bredvid mig på bänken i trädgården. Du ser annorlunda ut idag, sa hon. Annorlunda på vilket sätt? Frågade jag. Lugn, sa hon. Jag log. Kanske är jag det. Varför? Frågade hon. Jag öppnade min röda anteckningsbok och visade henne ett nytt brev. Hon läste det långsamt. Kära Eva, du är inte trasig. Du är inte svag. Du är inte oönskad. Du är modig. Du är snäll. Du är viktig. Du räcker precis som du är. En dag kommer du att ha ett tryggt hem. Men redan idag har du något kraftfullt. Du har din röst. Förlora den aldrig igen. Med kärlek, Eva. Lilly tittade på mig och log. Det är vackert, sa hon. Sedan kramade hon mig. Jag tittade upp mot himlen. En fågel flög högt över trädgården, fri. Kanske skulle jag en dag lämna boendet. Kanske skulle jag en dag få ett nytt hem. Ett riktigt hem. Ett varmt hem. Ett hem där ingen fick mig att känna mig rädd. Men just nu hade jag något viktigt. Jag hade mig själv. Jag hade min sanning. Jag hade min röst. Och jag lovade mig själv att jag aldrig skulle vara tyst igen. Det här är slutet på den här berättelsen. Men mitt liv är inte över. Det har bara börjat. Tack för att du tittade. Om den här berättelsen berörde dig, gilla gärna videon och dela den med någon som kanske behöver lite hopp.
Och om du vill ha fler enkla svenska berättelser och lektioner, prenumerera gärna på kanalen. Vi ses i nästa berättelse.